föreställer alla tävlingar i hela världen översatta till aktiemarknader. Oavsett om man spelar på Allsvenskan eller Schlagerfestivalen så kan vi översätta det till en marknad där man köper och säljer aktier baserat på om man tror kommer gå upp respektive ner. Jag gillar att betta på fotbollslag, till exempel Allsvenskan. Med Playtrigger kan jag gå in och köpa och sälja lag som jag tror på ska gå upp eller ner. Jag kan kommentera. Tänker jag, när Messi blir skadad, då kan jag sälja Barcelona och köpa Real Madrid. Med den kunskapen kan jag tjäna pengar. Och det kan göra att jag kan gå upp på plats 200 i hela Sverige och kanske nummer ett bland mina vänner. På vårt jobb så tävlar vi med stegräknare. Med förut så hade vi vår ställning i Excel. Och med Playtrigger så kan vi skapa en egen aktiemarknad där vi kan... Ja, där vi kan... Vad heter vi? Välkommen in till Playtrigger och tälla med dina vänner och på ett socialt roligt sätt.